Tjena allihopa, jag tänkte bara köra en liten kort videouppdatering om vad som har hänt och vad som händer för tillfället. Efter lag-VM så åkte jag ner och gjorde mina första tester med nya teamet. Då stannade jag i Holland i 3 veckor tror jag det var. Och vi gjorde liksom grundinställningarna på hojen. Sen åkte jag hem och tog ett litet kort break. Och sen var det tillbaka igen och då var det, ja, fortsätta finjustera på de grundinställningar som vi hittade sist jag var där. Sen åkte vi till Spanien och gjorde lite motortest. Och då hade vi lite olika motorer som vi fick välja på. Och sen ja, valde vi en av dem och sen har vi liksom fortsatt på det. Hela januari har jag spenderat mestadels av tiden i Holland och Belgien. Vädret har varit lite sådär, men jag har fått mycket kört och många timmar i kroppen, så det är perfekt. Nu senaste veckan har vi varit här på Korsika hemma hos Charlie R, min teampolare. Och jag vet inte vad ni säger barnen. Borta någonstans. Ja, skitsamma. Men vi har varit på, han har en egen bana här, så det har varit perfekt. Vi har fått kört mycket och jag har fått köra mycket hårdbana nu senaste veckan och det är perfekt eftersom ja, hela januari har liksom varit om kurk och lummen mestadels eftersom vädret har varit så kass. Men jag fick ju lite hårdbana i Spanien där i slutet på december så det känns ändå bra tycker jag. Imorgon sticker vi till Italien och ska köra andra italienska som går där. Det kommer bli första tävlingen på Honda 450 med nya teamet, men än så länge har jag, eller så här långt, så har jag en riktigt bra känsla med alla i teamet. Det funkar jättebra med min mekaniker Dennis och Charlie Ers mekaniker och Luke. Vi bor tillsammans här nere och vi har kul, men samtidigt är vi seriösa. Och, ja. Som sagt, jag försöker göra sitt bästa nu i helgen och se hur långt det räcker.